Jag ska beräkna k150 och förklara vad det är jag har beräknat. K150, då ska jag alltså ersätta x här med 150. Så k150 är detsamma som 57 adderat med 19 multiplicerat med 150. Så 57 adderat med 19 gånger 150. Vad blir det för någonting? Jo, det är då 2907 kronor. Och det är ju då svar. Vad är det för någonting jag har beräknat? Jag har beräknat att kostnaden att åka 150 kilometer är